De frågor som är viktiga inom arbetsmiljöområdet just nu är framförallt två stycken. Det ena är att jobba mot de arbetsolyckor som sker. En annan viktig fråga det är ju att fortsätta jobba mot belastningsskador. Fortfarande har vi alldeles för många belastningsskador i Sverige och det kommer vi att fortsätta jobba med. Ja, frågorna som folk ställer är en väldigt skiftande karaktär utav frågor. Det kan vara kring riskbedömning, hur långt ska man gå i riskbedömning, i vilka situationer. Det kan handla om maskinfrågor, det kan handla om kemifrågor. Det som lockar besökarna att komma till vår monter tror jag handlar mycket om att få tillfälle att ställa frågor till oss. Att också få ge sin berättelse om hur man upplever att det är ute på olika arbetsplatser. Jag tror framför allt att det viktiga med att komma hit till montern och se budskapet som Arbetsmiljöverket har framför allt. Och vilket jag också har tittat på med alla foldrar som finns och bra hemsida framför allt. På seminariet pratar vi framför allt om de utmaningar som vi ser på en nationell basis att vi gör inom arbetsmiljöområdet. Och det handlade framför allt om hot och våld, det handlade om riskbedömningar i arbetslivet, det handlar om belastningsskador och det handlar om arbetsolyckor. De satsningar vi har när det gäller webben framförallt så är att vi tittar mycket på sociala media. Vi har en ganska stor satsning på Facebook där vi har dragit igång en Facebook-sida som har levt ungefär ett halvårs tid. Men Facebook tycker jag är bra. För det är ju ett bra forum för folk att ställa frågor och få svar på olika frågor. Vi håller på att ta fram en iPhone-applikation där man kan mäta buller på till exempel sin arbetsplats. Vi monterar även ett spel som är en interaktiv skyddsrom kan man säga. Man ska identifiera arbetsmiljöproblem i framtiden. Så vi har en virtuell framtidsvision. Spelet fungerar som att locka folk till montern. Det är en liten rolig sak att man får testa och spela och interagera med någonting. Man kan även komma på topplistan och få direkt feedback om hur det har gått. Jag är här för att se vad nya produkter som finns och vad som har hänt på marknaden. Det finns en massa regler och rutiner som gör att man emellanåt måste hålla reda på en massa saker. Idag när man gör saker ute i produktionen lite överallt då kan man vända sig till olika ställen, speciellt här då, och se vad det är som gäller och hur det ska se ut och hur man ska ha det. De arbetsmiljöfrågor som kommer vara viktiga i framtiden påminner väldigt mycket om de vi har idag. Det är snarare så att arbetsgivarrollen förändras, att branscherna ändrar karaktär. Så skadepanoramat, riskerna, påminner tror jag de kommande åren om det vi ser idag. Men arbetsmarknaden ändras.